Gösta Ekman föddes den 28 juli 1939 i Stockholm. Han föddes in i en skådespelarfamilj som son till Hasse Ekman och son till Gösta Ekman den äldre, som också var skådespelare. Vi satt och tittade på TV, det var några skägg. Och då så... Gösta Ekman arbetade mest med komedier på film och teater och blev känd för sina många roller hos Hasse, Tage och som Charles Ingvar Jönsson i Jönssonligan-filmerna. Vi vill bara hjälpa till! Hjälpa till! 1980 spelade han Papphammar i en serie kortfilmer. Andra kända filmen är Att angöra en brygga från 1965, Picassos äventyr från 1978 och rollen som poliskommissarie Martin Beck på 1990-talet. Nej. Gösta Ekman var duktig på både roliga och allvarliga roller. Han var väldigt duktig på slapstick, som betyder att ramla och slå sig på ett roligt sätt. Gösta Ekman var gift med den kända konstnären Marie-Louise Ekman. När han dog den 1 april 2017 miste Sverige en av sina största skådespelare.